Hur kan han träffa så mycket alltså? Varenda skott ibland. Ja men hur är detta möjligt? Dö! Ja men jag blir skjuten i ryggen hela jävla tiden! Hopp på oss. Hopp träff igen. Oj, oj, någonting. Oh, ho, ho. Men nu från sidan hela tiden, vi möter ju ett helt lag med. Alltså fy fan, hur kan jag missa så mycket? Ja men så kommer han jämte! Nej, jag sköt han i pitten och han dog inte. Han fick HS på mig istället. Nej, nu är jag trött på... Boom. Åh, hade jag tagit den sista där så hade jag fått play the game 100%, alltså. Damn, vad snyggt det var. Ja, jag är så rädd. Fick han med. Oh my god, vilken sekvens. Hur är det där miss? Det där var miss. Det var miss också. Jag fick double kill. Och så drar vi noscopen också. Oh! Han gjorde inte det eller? Eller hur? Så ja, vilken jävla kunstig. Och där var två, jag kommer inte komma undan. Jo det gjorde jag, herre min gud.